Mohamed Benatitza kommer från Algeriet. Han är bara 160 cm lång och vann 1987 års amatör-VM i lättvikt under 70 kilo. Det är 1,5 år sedan och nu väger han 80 kilo. Och han är ett av de hetaste namnen för att gå till final här i European Pro Cup. Här fotograferas Mohamed för BOK Sports Magazine. Mohamed bor numera i Frankrike och satsar allt på att försöka försörja sig som proffs. Det är ingen lätt uppgift. Men han är mångas favorit. Ska han räcka till mot de upp till 30 kilo tyngre motståndarna? Algeriet kommer han. En sensation han dyker upp på Olympia i Los Angeles. Mohamed Benatitza.